vatten rätt snabbt. Ja. Okej, men du ska inte kacka allt då. Vi måste ha en röd vatten. Kom ner, kom. Vem är det? Svaret. Ska vi mäta med det till kacken allt då? Ja, det var det. Kan du också släppa av dig här? För du ska ju spela matcha. Ja, han sa också att nej också. Jag bara, vad ska jag köra match? Inte en
Okay. Nu är du trött. Är du trött då? Jag har inte gjort någonting. Jag spelar. Du är ju trött. Jag har coachat. Ändras. Ja, men det har blivit. Det är inte bara att ha den. Nej, det är inte ditt track. Du är helt väck. Mitt track är det. Nej, jag vet. Det finns nämligen inget för dig. Jag ser imorgon att det skolar dans. Ska vi gå dit och kolla i... Om vi sover över i soffan, då kan vi gå dit imorgon. Ja. Ja. Nej. Ta fram det. Det är klart. Barnen undrar om de kan få sova där och du och jag. Så kan du faktiskt gå. Det finns också funnits någon anledning till att de var med samma dörr. Några år. Nu ska Gabriel. Vet du det? Han sa att han skulle ha en slussen. Nu är det inte. Ska inte han ha där? Det Vad har du bestämt dig? Om dörren var stängs. Inte så mycket folk i Tumlevalen. De flesta är på torgen. Och gatorna. Ha en bra dag.
Gamla stan. När det är kalas, tillställning och sånt. Byta till Djurgårdsverk. Alltså skrapa Linda ihop resten och sätta honom i en soffa, ge honom mat och sådär. Han är så klart. Ja, det är väl så han tar. Tänk på avståndet mellan varje plattform när du stiger av. Tänk lite dåligt.